Stockholmspriset på icke-våldsdagen, den här dagen, 2 oktober, utsågs för några år sedan av FN till internationella icke-våldsdagen. Och det är för att, vet någon vem som föddes den 2 oktober? Som en väldigt känd. Kanske någon av det. Kanske barnen vet också. Ja, just det. Kanske lärt i skolan. Ja, kanske man lärt i skolan. Ja. Vem har funnit andra? Som jobbade jättemycket för fred, på ett mycket speciellt sätt. Och gjorde det ganska långt härifrån, Indien. Indien var han. Indien. Ja, Indien. Ja, precis det. Du skrämde mig. Jag vet inte hans namn. Du vet ju. Nej, han har inte varit här. Så. Men han jobbade. Han jobbade igen. Ja, England och Sydafrika. Gandhi, Mahatma Gandhi. Och Gandhi inspirerade ju många, många med det här icke-våld och icke-våldskamp. Att kämpa mot orättvisor och mot det som är fel, mot omänsklighet. Inte minst när det är stater som står för omänskligheten. Som när det gäller att det här med krig eller med en migrationspolitik som inte är mänsklig. Och respektera rättigheter som människor. Mänskliga rättigheter, barns rättigheter inte minst också. Ja, barns rättigheter. Så FN utsåg den här dagen till internationella icke-våldsdagen. Och vill, FN sa då när man för några år sedan sa att det här ska vara internationella icke-våldsdagen. Där man vill att stater, kommuner och organisationer ska lyfta fram det här icke-våld på den här dagen. Och visa hur man kan arbeta med icke-våld för en bättre värld tillsammans. Och i år så delar Kristna Freds ut icke-våldspriset. Och det är efter att vi har bett att få förslag på mottagare av icke-våldspriset. Vi har bett för att få komma och säga vilka borde ha det här priset. Och både Askekloster och dessa mina minsta nätverket kom som förslag. Och så funderade vi i styrelsen i Kristna Freds. Hur ska vi göra? Och så tyckte jag att båda två behövs. Så väl. Och så här, jag ska läsa motiveringen här. Alsike Kloster tillsammans med dessa mina minsta. 1978 stod de första flyktingarna på trappan till Alsike Kloster. 1993 fick Askeklostret internationell uppmärksamhet när ett 30-tal poliser bröt kyrkofriden och genomförde en razzia i klostret. Ja, den andra razzian. Men det avskräckte inte Helgeandssystrarna Marianne, Ella och Karin. Med stöd av volontärer och i nära samarbete med flyktingadvokater har klostret fortsatt att vara en fristad för skyddsbehövande i alla åldrar. 3 månader yngsat. Från alla delar av världen, oavsett trostillhörighet, oavsett vad man har för religion. Och det är också något viktigt för Kristna Fredsrörelsen. Vi heter Kristna Fredsrörelsen, men precis som Gandhi, och i Gandhis anda så vill vi arbeta över religionsgränser. Den här tröjan som jag har på mig, den vill tala om det. Här står det dialog, civilkurage, fred och Salams vänner. Salams vänner, det är ett projekt som Kristna fredsrörelsen har tillsammans med muslimska fredsrörelsen i Sverige. Och där vi utbildar ungdomar, kristna, muslimska, sekulära, och det var också en judisk ungdom med på senaste utbildningen som vi hade. Att ungdomar som ska träna sig och gå ut på skolor och berätta hur man kan arbeta med icke-våld för en bättre värld tillsammans över religionsgränsen. Alsike Kloster står för ett uthålligt och medvetet engagemang trots stor arbetsbörda och små resurser.
gör man konkret och livsavgörande skillnad i människors liv. Fristaden Alske kloster är en maning till andra, inte minst kristna samfund, att våga sig utanför sin bekvämlighetszon och välkomna och ta praktiskt ansvar för medmänniskor på flykt. Alsike kloster och dessa mina minsta kompletterar varandra. Uppkomna i olika tider och med olika organisationsformer och arbetssätt är båda uttryck för en handlingsinriktad djupsolidaritet på kristen grund med de mest utsatta i samhället. Båda lever den förändring de vill. En värld där människor är viktigare än gränser. Utan rädsla för att bli obekväma eller ta konflikter. En inspiration för oss alla. I bästa icke-våldsanda. Fredsrörelsens första hedersförsamling för fred i Kristna fredsrörelsen. Det finns något som heter församlingar för fred, och där församlingar kan vara med som församling och stödja Kristna fredsrörelsen. Det har liksom det i sin linda. Jag tycker det här är en sån självskriven församling icke-våldsanda, så att ja, vi känner oss hedrade att vara välkomna som hedersmedlemmar. Och vi känner oss väldigt hedrade. Och det är en, som illustreras också med fredsängel, skyddsängel. Ja. Det har varit lite lunchock med oss.
alltså vi gläds så åt det, vill jag säga. Det är riktigt varmt av mitt hjärta att ni är där och kämpa på det här sättet. Det är jätteroligt. Det är jätteroligt. Det här är vår första kristna volontär för 2 år. Det är roligt. Jag skulle vilja ha lite fler kristna volontärer. De flesta volontärer som vi har kommer från. Men jag tror ni har ett sätt att arbeta och liksom erbjuder en väg in i engagemang. Som är lite lagom också. Vi hoppas ju på det. Och ni vet hur man använder sociala medier. Ja. Så här, Facebook och Twitter och så. Och det var nyligen ni demonstrerade för mindre än en vecka sedan var det i. På min sorgs. Ja. Det är hemmagjort äppeljuice med den här. Och så finns det lite albansk kaka av olika slag. Skulle jag kunna ta en bild bara av det om kanske något sånt här och så många som skulle vilja vara med. Det är en hälsning till Billström. Just a minute.